Jag heter Linda Almqvist och är 41 år, bor i Halmstad. Jag arbetar som trafiklärare. Min arbetsdag består främst i att jag övningskör med elever i bilen. I vissa fall har jag också teorilektioner i grupp. Min hörselnedsättning beror på dövhet på ett öra, så att jag är ensidigt döv så att säga. Då hade jag ju tyvärr min körelev på den döva sidan. Det gick ganska mycket energi åt att försöka höra vad eleven sa. Det som jag hörde var ju motorljudet på den här sidan hela tiden. Det var en elev till mig som informerade om sina arbetstekniska hjälpmedel. Och då tänkte jag att det kanske jag också kan ha användning för att få dels en mikrofon direkt till eleven i bilen och även då de här table-mickarna när jag har teorilektioner. Så jag kontaktade hörselvården i Halmstad då, som skickade mig vidare till Fonac. Roger Penn och table mic fick jag ta med mig direkt därifrån och prova i 2 månader, se hur det fungerar. Fick också mycket hjälp med tips på hur jag kunde använda dem, att prova på olika sätt och olika miljöer och så vidare. Jag är otroligt tacksam och glad över att jag fick tips om de här hjälpmedlen. Jag känner ju att det hjälper mig otroligt mycket, både i mitt arbetsliv men även privat, att jag har mer energi över när jag slipper använda all energi till att försöka höra vad folk säger.